1229. Jag ska inte ta. En linje genom punkterna P, 0 och 2 och Q, A och 0 är parallell med linjen Y är lika med 2x plus A med bestämtalet A. Det vet vi redan K. Då är parallella, det betyder att K är 2. Så har vi Y är lika med KX plus M. Det vill säga vi har 2x plus m i. Så bestämmer vi m nu då. Genom att använda den, vi vet redan vad är m. Det är 2 också. Den går igenom. När x är 0 ser vi x är 0 där. Och det här är m. Så vi har vår funktion egentligen är 2x plus 2. Det är vår funktion. Vad är A nu då? Ja, det kan vi väl bestämma. Så vi har x är A. Så y är lika med 2x plus 2. X är A. Y är 0. Så 2 multiplicerar A plus 2. Så vi har negativ 2 där. Negativ 2. Det blir 0. Så vi har 2A. Är lika med negativ 2. Det är där med 2. Dividerar med 2. Så har vi A är negativ 1. Så talet A är negativ 1. Så. Det vill säga. Vi ska se om det går. Att, om det är 2 multiplicerar med negativ 1. Ja, när x är negativ 1 är y är 0. Ja, det gick.